Tjena allihopa. Ja, som ni kanske kommer märka snart, det är Lake Run 2021. De kommer börja från Karlstad nu, Välsviken. Klockan 1 kommer de börja. Det ska väl vara här i Åmål 14, eller ja, avgång är 14.30, så de kommer vara här kanske klockan 2. Jag tänker om de kör från 1 från Karlstad, ska de tävla lite, så de är här på i alla fall 45 minuter, om inte mindre. Nu är klockan 12:15 och jag har gått upp i skogen här bakom rastplatsen, bakom Willys, för att få lite ensam space. Men vi kan börja traska ner lite grann, så kan vi se hur tom parkeringen är nu och hur full den kommer bli sen. Ska även försöka få med när de kommer in nu då. Det blir ju svårt på alla andra ställen, så det kan vara kul att ha med någon sån infart när alla bilar kommer. Tänkt åka cabben, vi får se. Jag stukade foten igår eller någonting. Foten är svullen i alla fall, så jag badade. Slog i den ytan eller någonting, eller ja, vrickat det. Men det går bra att köra i alla fall. Lite så det är halt att gå, men det jag överlever. Ja, vi kan väl ta en liten smygtitt nu härifrån, hur det ser ut. Jag har bara varit uppe i skogen här och kika lite grann. Där har vi ju den parkeringen som alla troligtvis kommer ställa sig på. Och Willys finns ju nu, så det är ju en Vällans parkering där. Men det kommer komma mycket bilar här. Där ser ni en glimt av cabben också. Lite kampar och sånt som kikar förbi. Tänker vi kan gå upp och sätta oss här en sväng i alla fall. Nu är det ju, ja, får ju sitta och vänta. Men den som väntar på något gott, så att säga. Så tänkte jag försöka smita ut till, ja, antingen vid infarten här vid rondellen. Eller vid rondellen typ. Vi får se. Men som sagt, det kommer ju komma en hel del bilar här. Så vi väntar in det, så tar vi en nocco så länge. Det ser ut att vara färdigtävlat för han där. Bladfjärden hade tydligen gått av, så det var ju ingen höjdare.
för fan! De är stor kör. De kör ju inte då. Thank you.
bli lite folk som ni ser. Fullsmetat snart här. Så måste man flytta till andra sidan i alla fall. Stå vid Sibylla och Willis då. Men det här blir nog kul. Dags för avgång här. Det är lite försenat, men det... Redo för avfärd.
halvtimme för sena alltihop.
det drar ut lite på tiden här på i Lidköping. Jag vet inte varför, men de kollar väl efter om det är poliser längre fram på sträckan. Nu är det Rattugland tror jag det heter. Typ halvvägs till Karlstad, och det är väl sista stoppet innan Karlstad. Allting är ju som sagt en halvtimme försenat, och nu blir det väl ännu mer tror jag med det här stoppet. Många ska käka och sen så är det, jag vet inte vad allt beror på, men så jag har stått här uppe och väntat för jag vill ha lite video när de kör ut här då. Så nu hade jag ju kunnat gått runt och filma lite grann då, men det, jag har gjort det lite i alla fall. Så det får duga. Men det ser ut som de packar in stolar och sånt nu i alla fall, så det kanske är dags. Thank you.
sen. Karlstad kvar, typ 9 mil, och nu åker fönstren och vindskyddet upp i alla fall för att börja där då. Jag har fått sånt blåshöv, för nu har jag blåsat på mig hela dagen. Jag har kört utan fönster nere då hela tiden. Så det blir ett sista stopp i Karlstad sen innan hemgång, men vi ses där.
kolla på Jola en sista gång. Ja, det var väl det sista för idag. Det blev någon timme försenat hit. Jag tror typ en timme nästan. Ja, en timme försenat blev det. Men nu är vi här. Jag ska inte vara här så länge. Jag ska dra mig hemåt eftersom det blev så sent. Jag åker även cabben med taket uppe. Eller inte taket uppe, men rutorna och vindskyddet. Tog såklart ingen tröja med mig. Men det finns ju värme i den, så tack Gud för det. Vi tar en sista koll här innan jag drar hem, så får vi hoppas att ni gillar att följa med på den här resan. Så ses vi i en annan vlogg.